vänster 80, höger 4 plus 50. Höger 4 minus. Vänster 4, sten in och 120. Höger 4 plus. Vänster 4, ny på 3, 80. Höger 3, 60. Höger 3 här. Höger 4 plus 100. Höger 5. Vänster 6 till litet krön ner 80. Pass upp, vänster 2 plus 30. Vänster 3 halv lång. Till pass upp, höger 2 över krön, lucka. Här har du höger 2 över krön, lucka. Vänster 3 plus. Till höger 3 plus halv lång över krön, öppna 60. Vänster 4 minus halv lång, ny på något förbi vägskäl 30. Vänster 4 minus, ny på något förbi vägskäl 60. Höger 4 minus 80. Höger 3 minus, till vänster 5 över krön, ny på 3, sten inno, 60. Ny på 3, sten inno, 60. Höger 4 minus, upp. Till vänster 3 plus över krön, 50. Höger 5 över krön, ny på 2 plus, 30. Ny på 2 plus. Vänster 3 minus, pass upp, sten inno. Till vänster 6 över krön, 50. Höger 3. Till vänster 4 plus över litet krön, 60. Höger 3 plus över litet krön, smalt. Vänster 4, 60. Pass upp, bromsa, hon håll vänster i vägskäl, 60. Det missar jag. Fan, har satt en baulaja över där. Vänster 4 plus. Till höger 4. Vänster 5 plus över krön, 40. Höger 3. Till vänster 5 minus 60. Vänster 4, 50. Pass upp, höger 2 över krön, lucka, 150. Vänster 4 över krön. Till höger 5 minus 40. Pass upp, krön i vänster 2, hinder inåt. Till höger 3 här, öppna ner. Till vänster 3 plus över bro, 30, höger 5, krön i vänster 4 minus 40, vänster 3, 60, höger 4 minus 40, vänster 4 över krön, till höger 3, 30, höger 5 över krön, 40, höger 6 över lyft, 30, vänster 5, krön 50, vänster 4 plus 60, vänster 5, till höger 4 plus. Krön i höger 5 minus 50. Höger 3 minus över krön, sten inom 30. Vänster 3. Till höger 3 minus 60. Vänster 3 över krön, 30. Höger 3 plus över krön, öppnar över litet krön. Till vänster 3 plus 80. Vänster 4 plus till. Krön i höger 4 minus halv lång till, pass upp. Vänster 4 minus över krön, håll in och så lugnt här. I höger 3 till vänster 3. 30, höger 2 plus öppna. Ja, vänster 3 här. 30, höger 2 plus öppna förbi vägskäl. Vänster 4 minus här över krön, 40. Höger 2 plus över krön. Vänster 4 plus 30. Vänster 2 plus 80. Vänster 4 plus. Till höger 5 minus 80. Höger 2 minus i vägskäl 40. Här uppe. Så det är vänster 5, ny på 3. Över krön 30. Ny på 3 över krön 30. Höger 4, 60. Höger 2 minus halv lång över krön. Här är spal 80. Höger 2 plus. Här är höger 2 plus till vänster 3. Till vänster 3 över krön, öppnar och nyper i vägskäl. Höger 4 plus över krön, 30. Vänster 4 plus 250. Krön vid M-skylt, 250. Så höger 5, nyper 4 plus, extra lång, 250. Höger 5, nyper 4 plus, extra lång, 250. Nu har vi pass upp, bromsa, vänster 5 minus, höger rätt, en vägskäl, det
19 och 150. Så 250 meter kvar. Att bromsa, vänster 5 minus, höger rätt i vägskäl, sten 19. 150. Vänster 4 plus 50. Vänster 4 plus 60. Höger 3 30. Vänster 4. Till höger 3. Grön i höger 4 plus 40. Vänster 5 minus 80. Här. Vänster 4 öppnar över grön 50. Höger 3 plus öppnar halvlång 40. Vänster 5 minus över litet grönt, smal, i höger 5 minus, till pass upp, vänster 5 minus över lys, håll in, 80, lys 40, höger 5 halv lång, ny på 3 plus, 50, ny på 3 plus, vänster 4 över stress, ny på 3, till höger 6, 40, vänster 4 över grön, till höger 4 plus över grön, vänster 3, ny på, vänster 4, ny på 3, halvlång. Till höger 3 plus, lång, smal. 30, höger 3 plus, halv, lång, smal. 30, vänster 3 plus, öppnar över krön. Till höger 3 plus, 100. Pass upp. Vänster 4 plus, till en lys. 30, höger 3 plus. Höger 3 plus, i vänster 4 plus, halv, lång, över sträck. 40, pass upp, krön i vänster 4, ny på 2 plus, över krön. Till höger 2 minus, över krön. Ny på här. Höger 2, minus här. 50. Krön i höger 2 plus, smal. 30, höger 3. Höger 3, vänster 3, 30. Höger 4 minus, över krön. Till vänster 3 minus. Höger 3 plus. Vänster 2 plus, i vägskäl smalt här nu, lys 30. Vänster 4 plus, till höger 3, 20. Vänster 2, front 40. Sen höger 2 minus, här. Vänster 2 plus, öppnar över grön. I höger 3 minus, i höger 3 minus. Vänster 3, ny på 2. Grön i höger 3, 30. Vänster 4 över lys, ny på 3 över krön. Till höger 3 över litet krön. 30, vänster 4 plus, över lys, håll in. Krön i osten, så lugnt här, så lugnt här. Höger 2 minus, gud, det är nyttar. Så lugnt, så lugnt. Bara trång, 30, vänster 3, 40. Vänster 4 öppnar över krön. Till höger 2 plus över krön. Vänster 4 minus över krön, 180. Förbi vägskäl. Vänster 6, 100. Höger 5 plus, 80. Pass upp, höger 6 över krön till vänster 3 plus. Höger 4 minus, 9 på 3 över lyft. Vänster 4 plus över krön, 30. Höger 4 till vänster 3, 80. Höger 4 minus till vänster 4, 60. Höger 4 över krön till... Höger 4 kan pass upp, krön i vänster 3, jucka här, så det är lugnt, 80. Höger 3, 40. Höger 3 minus 60. Vänster 4 plus. Höger 4 minus över krön, halv lång till vänster 2 plus. 60. Vänster 2 plus här. Vänster 4 plus, halv lång över krön. Vänster 4 plus, halvung över krön, till höger 5, 60. Pass upp, krön, till höger 3 minus, över lyft, till vänster 4 minus. 100. Höger 3 här, 50. Vänster 3 plus, 80. Höger 4 minus, halv lång över krön, 40. Höger 4 minus, halv lång över krön, 40. Mål, 30. Höger 3, över lyft, 60. Jag vet inte. Jag vet inte.